Nu är vi på Skavsta flygplats. Vi ska åka till Polen om ungefär, när går planet? En timme? En timme. Syster. Hej! Och säga hej bloggan! Jag säger inte det. Vad hemskt att gå ut med snygg filter på din kamera. Ja. Jag behöver ingen snygg filter. Det går ganska bra ändå. Men du kan ladda ner lite kaffe. App så du kan göra snygg filter. Min syster säger att jag ska ladda ner en app för att jag ska få ett snyggt filter, men... Men kolla på det här. Ni älskar mig ändå. Kolla på mig så. Ja, men du får Snapchat. Ja, men du kan ladda ner. Ja. Okej, okay. Jag uppdaterar er från Polen när jag är framme. Puss och kram!